Fly. Fly. Har man sett? Ja, den här kan du spela. Ja, okej. Okay. Det är spelbart. Jag hade förväntat mig mera vänsterstöds. Till sist typ så här lite personer. Ja då. Men inte så här. Jan kommer hemma. Det är inte så frisk att bli när man smås. Okay.